Ja, hallå där. Nu är jag på båten. Och irar runt. I vanlig ordning. Jag hittar inte riktigt hem, om man säger. Jag går och går och kommer aldrig till dörren. Men snart så tror jag jag ser ljuset i tunneln framme. Det märks ju. Vart man hamnar. Jaha, nu kom det en jävla kloster här. Ja, vi öppnar den. Provar på. Jaha. Och vart i helvete hamnar jag? Jaha. Vete fan. Jag har lite enarmad bandit här. Fast det finns ju tyvärr ingen spak att dra i som det fanns på min tid. Då drog man ju en spak som satt här. Ding, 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 ding. Det är sjukt. Hur kan man ta bort armen från en enarmad bandit? Va? Nej. Ja, ja, den kanske kommer tillbaka om ett par dagar, det vet man ju inte. Eller ett par dagar. Den har varit borta jävligt länge, för länge kan man säga. Men kanske på 2010-talet, då kan den komma tillbaka. Det vet man aldrig. Så vi håller utkik efter den enarmade banditen som försvann någon gång på 90-talet. Kanske kommer tillbaka på... Vad säger man, 2010-talet? Vi håller utkik, du håller utkik. Då ses vi. Hej, hej.